Men hej och välkomna! Om ni såg förra videon så höll jag på att drunkna vid ett vattenfall. Men jag överlevde. Och jag har tagit mig tillbaka till Pasqué. Faktiskt. Och jag är på en utsiktsplats med en buddha-staty. Golden Buddha. Det här kommer nog bli den sista videon från Laos då. För den här videon kommer att sträcka sig till 4000 Island som jag har tjötat av i några videos här. Så häng med på den sista videon från Laos. Förmodligen. Förmodligen, man vet aldrig. Det beror på vad som händer. Om man hittar något kul att filma. Här har vi lite turister som också är intresserade av Buddha. Och ja, ganska god utsiktsplats här. Så ja, det blir inledningen till denna vloggen. Så 4000 Island blir fokus. Nu ska jag visa er något som är väldigt typiskt Laos som jag har sett nästan precis överallt i Laos. Det finns på fler ställen till och med här i Paxe. Men här är det. Om ni kollar ner nu, jag ser om det blir en bra bild, men här finns det. Kolla här. Kolla ramsan där, liksom byggnaderna innan bron där precis. Det ser ut som det är antingen är övergivet eller så har de påbörjat att bygga något så pengarna har tagit slut. Det är ju mycket investeringar för Kina, så kanske Kina investeringar som har tagit slut. Men det är väldigt typiskt för Laos. Sätter väldigt mycket in i den här stan. Jätte underligt. Vi tog inte hur man kommer dit riktigt. Så nu har inte jag någon bensin i moppen eller så. Får nog skit i att undersöka det. Annars skulle det vara kul att undersöka. Nästa gång kanske. Ja, om man kommer tillbaka. Då kanske är värsta lyxboenden. Ja, men ja, det var väl lite utsiktsplatser. Utöver Paxi i Laos.
välkomna till Dondet på Port Hudson Island. Jag fick ju lite tuk-tuk-körning, men jag var nog lite överviktig för andra, så jag fick gå istället. Men nu är vi i alla fall på den här Port Hudson Island, har vi hamnat på. Ja, Tibet, här har vi ett hostel. Så vi är på väg till mitt andra än. Jag ska bo på något som heter Easy Go Backpackers. Men ja, vad ska jag göra här? Jag vet inte. Inte jättemycket tror jag inte. Cykla lite kanske? Ja. Men välkomna till 4000 Island in i Laos. Sista destinationen i Laos innan vi åker vidare. Förmodligen till Bangkok. Bangkok ska vi sen. Efter detta. Ja. Se vad vi gör. Hur länge vi är här vet jag inte. Men de har väldigt mycket så man kan köpa biljetter överallt. Sen han skulle komma tillbaka min skjuts. Men vi får se. Det är inte så långt att gå, det är bara 20 minuter att gå. Det kan vara bra. Åh, herregud. Men man, det är väldigt mysigt här. Man kan bo här. Ja. Då försöker vi igen då. Hallå. Det funkar lite bättre. Då har vi kommit hit. Got some ice. Pocket. We usually get like a few. We come here for holiday, for relax. Then we have to be slowly on the river, on the kayak.